tom, ser hoppfull ut. Tom, ser hoppfull ut. Tom, ser hoppfull ut. De har vin. De har vin. De har vin. Tom är väldigt beslutsam. Tom är väldigt beslutsam. Tom är väldigt beslutsam. Han rymde från fängelset. Han rymde från fängelset. Han rymde från fängelset. Tom överdrev det. Tom överdrev det. Tom överdrev det. Det låg skräp överallt. Låg skräp överallt. Det låg skräp överallt. Ta itu med det senare. Ta itu med det senare. Ta itu med det senare. Tom är inte alltid har. Tom är inte alltid har. Tom är inte alltid har. Han vinner säkert. Han vinner säkert. Han vinner säkert. Tom lär sig. Tom lär sig. Tom lär sig. Vad tycker de? Vad tycker de? Vad tycker de? Vad var Toms svar? Vad var Toms svar? Vad var Toms svar? Min familj är inte rik.
Min familj är inte rik. Min familj är inte rik. Jag ser dig inte. Jag ser dig inte. Jag ser dig inte. Ibland tittar han på TV. Ibland tittar han på TV. Ibland tittar han på TV. Är den saken din? Är den saken din? Är den saken din? Har du lyssnat? Har du lyssnat? Har du lyssnat? Vi gjorde ingenting. Vi gjorde ingenting. Vi gjorde ingenting. Det är nästan klart. Är nästan klart. Det är nästan klart. Tom älskar sport. Tom älskar sport. Tom älskar sport. Tom gillar romantiska komedier. Tom gillar romantiska komedier. Tom gillar romantiska komedier. Han älskar uppmärksamhet. Han älskar uppmärksamhet. Han älskar uppmärksamhet. Det var ganska nära. Det var ganska nära. Det var ganska nära. Tom, var är vi? Tom, var är vi? Tom, var är vi? Tom togs på bar gärning.
Tom, togs, på, var, gärning. Tom, togs, på, var, gärning. Kan du förtydliga det? Kan du förtydliga det? Kan du förtydliga det? De kan inte stoppa mig. De kan inte stoppa mig. De kan inte stoppa mig. Du är en fånge. Du är en fånge. Du är en fånge. Tom fångade en tjuv. Tom fångade en tjuv. Tom fångade en tjuv. Tom skrek oanständigheter. Tom skrek oanständigheter. Tom skrek oanständigheter. Skriv det med blyerts. Skriv det med blyerts. Skriv det med blyerts. Jag går varje dag. Jag går varje dag. Jag går varje dag. Jag söker hjälp. Jag söker hjälp. Jag söker hjälp. Är det har ditt äpple? Är det har ditt äpple? Är det har ditt äpple? Hon dök inte upp. Hon dök inte upp. Hon dök inte upp. Var det för lätt? Var det för lätt? Var det för lätt? Tom kom hem. Tom kom hem.
Tom, kom, hem. Ja, ligger redan i sängen. Ja, ligger redan i sängen. Ja, ligger redan i sängen. Tom var hjälplös. Tom var hjälplös. Tom var hjälplös. Att byta om utanför är pinsamt. Att byta om utanför är pinsamt. Att byta om utanför är pinsamt. Jag gråter aldrig. Jag gråter aldrig. Jag gråter aldrig. Vad hände förra månaden? Vad hände förra månaden? Vad hände förra månaden? Jag sov bra. Jag sov bra. Jag sov bra. Vi alla älskar dig. Vi alla älskar dig. Vi alla älskar dig. Jag är lätt påverkad. Jag är lätt påverkad. Jag är lätt påverkad. Jag kan dina namn. Jag kan dina namn. Jag kan dina namn. Lösningen var uppenbar. Lösningen var uppenbar. Lösningen var uppenbar. Den har hatten är min. Den har hatten är min. Den har hatten är min. Vi tittar på TV. Vi tittar
På TV. Vi tittar på TV. Ja, provade allt. Ja, provade allt. Ja, provade allt. Ja, hör ingenting. Ja, hör ingenting. Ja, hör ingenting. Ja, vet att Tom dog. Ja, vet att Tom dog. Jag vet att Tom dog. Rör ingenting. Rör ingenting. Rör ingenting. Tom litar på honom. Tom litar på honom. Tom litar på honom. Det är en svar värt. Det är en svar värt. Det är en svar värt. Det är en modefluga. Är en modefluga. Det är en modefluga. Tom är ingen bagare. Tom är ingen bagare. Tom är ingen bagare. Vi är rädda för Tom. Vi är rädda för Tom. Vi är rädda för Tom. Det var blött. Det var blött. Det var blött. Du behöver en hobby. Du behöver en hobby. Du behöver en hobby.